Blotet, en helig måltid. Innan Sverige blev kristet på 1000-talet tillbad människorna asagudarna. Asatron var inte en religion på det sätt som vi tänker oss en religion idag. Den baserades varken på något religiöst samfund eller på ett sammanhängande religiöst system. På fornnordiska benämnde man asatron forni, den forna seden och kristendomen hinnyi, den nya seden. Asatron handlade i första hand om traditioner och värderingar i samband med det dagliga livet, naturen, vädret, jordbruk och krig. Det var ritualer och sedvänjor som var en del av vardagen. Den viktigaste riten var Blotet. Blot är ett slags offer som syftar till att vinna gudarnas välvilja. Det gjorde man genom att helga maten och bjuda in gudarna till måltiden, både till vardags och till större gemensamma fester. De mest kända bloten är höstblot, midvinterblot och vårblot. Asatron är en polyteistisk religion, det vill säga man trodde på många gudar, men också på naturväsen. Beroende på vilket önskemål en person hade vände man sig till den gud som hade de lämpligaste egenskaperna. Bildtext Blotet var en måltid som man delade med gudarna. Bild från friluftsmuseet Bork, Vikinghamn på Jylland.